Uppning av nummer 1, Torvald Palema mitt i banan. Kommer nummer 5, Define the World, som tar sig förbi nummer 4, Bini MM. Och nu satsar på McDonald på täten, får ledningen från nummer 1, Torvald Palema. 4, Bini MM, då som etta i andra spår, 3 invändigt, 2 in half talk. 2 i andra spår, nu nummer 6, Lisa America. 3 i andra spår, nummer 3, Oyenax som galopperar. Galopp för 3, Oyenax. Och Bini MM i bryderier. Jansson satsar för täten, får han den? Ja, det, man vet ju inte hur han tänker här på McDonald, men det ser inte ut som att han vill släppa den frivilligt. Nu får han det här kostar. Bini MM får ta över ledningen, men frågan är hur fort det har gått. 07 och 2 första 500. Oj, vem Define the World finns där bakom som etta i andra spår, nummer 6 Lisa America, där bakom som 2 i andra spår Joakim Löge med nummer 7 Brioni. 3 invändigt 1 Torvald Palema, 4 invändigt 2 in half talk, sist i fältet nummer 8 Iceland. Torvald Palema just nu fastlås som 3 invändigt. Hur ska det lösa sig? Ja, det vet man inte. Brioni får i alla fall loppet. Den som har dragit nitlotten är då Lisa America självklart i döden sen. 4 Bini MM på väg upp till 1000 meters passeringen 8 Iceland nu vid tredje ytter. 07 och 2 första 500 blir till 10 och 2 första 1000. 4 Bini MM in i den sista kurvan. 1 Torvald Palema alltjämt fastlås som 3 invändigt. Snett ytter 6 Lisa America. Löfgren avvaktar i andra ytter med 7 Brioni. Rygg på ledaren nummer 5 Define the World. Tredje ytter 8 Iceland. Sist på innen nummer 2 in half talk. Nu attackerar Joakim Löfgren. 7 Brioni anfaller. 1 Torvald Palema just nu 5. Först ut ur den sista kurvan. Nummer 4 Bini MM. Snett ytter 6 Lisa America. Här kommer 7 Brioni. Här kommer 8 Iceland. Torvald Palema är alltjämt fastlåst. Nu ut i tredje spår. Har det mura hästar framför sig. 7 Brioni på väg att koppla grepp. Bini MM slagen. Torvald Palema följer med bakom Brioni. Invänder 5 Define the World. Det är Brioni före Torvald Palema. 7-1-8 och Bini MM med till final också. Tajt hela upploppet ner, Åke Svanstedt mot Örjan Kihlström. Tajt även i mål. Torvald kom ju oerhört, men vi måste se det här upploppet. Jag skulle gärna vilja se det från 300 kvar ungefär. Då Åke Svanstedt tar sig ut här, kommer upp i där, söker han sig ut i rygg på Brioni. Och här börjar han senare i rygg på Lisa America. Lisa, ja, men där ser du, alltså, det är just den här biten här. Bryter du inte Brioni ner? Ja, det är ju det. Det här skulle vara haft filmen framifrån för att kunna avgöra det lite grann. Vad menar du? Är det någon form av trängning? Eller? Ja, i en viss form av trängning, men jag tror inte att de kommer inte... Alltså... Vi ska titta en gång till här och försöka se. Är det framme? Nej, det är det inte. Ja. Där är jag ute i rygg på Brioni. Och sen ska vi se här när han tar ut sig i sista skedet här. Om han har tassarna där. Visst har han bena där. Då är det frågan om bryter Brioni ner eller tar sig Åke Svanstedt ut? Ja, domarna får kika på det där momentet. Iceland med till final bakom den här tätduvan i varje fall. Och Bini MM 4 i mål. Och jag tycker att Åke Svanstedt har vänt upp i tron om att han är först i mål. Och spiken meddelar att domarna dröjer med domslutet. De vill kika lite extra på det här momentet. Ja, men det var ju som jag uppfattade. Nu ska vi se här. Här kan vi se lite grann. Nu ska vi försöka ha koll på Brioni. Först i tredje. Bini MM har ju bryter ut i ledningen längst in. Den bryter ju ut lite grann. Och ska vi se Brioni här nu när han passerar Lisa America här. Om han bryter ner eller inte. Eller om Åke trycker ut. Det ser ut som att Åke går ut lite. Samtidigt ser det ut som Brioni bryter ner också. Ja, det är väl känslan va? Ja, alltså Brioni bryter ner lite grann. Och möjligtvis att Åke tar någon millimeter där i... Nu ska vi kika på målfotot. Och först slå fast att det var ett Torvald Palema som var först i mål före 7 Brioni. Och här har man då dilemmat där här för måldomarnämnden. Anser man nu att... Hade han varit tvåa i mål här?